Blandade övningar 1A1. Jag ska inte gå igenom 1B. Så att ni kan göra det i slutet av kursen. Så. Jag väljer 1A bara. Så har vi A. Oj, vilken svart det var. Eh, vi skulle välja av 3 Det betyder att X där och 3 där betyder att X är 3. Så har vi 2 Multiplicerar med 3 plus 7. Så har vi 6 plus 7 och då är det 13. B skulle lösa ekvationen när f av X, alltså den här, hela den där är 15. Så har jag 15. Eller lika med. 2x. Eller lika med bara. 2x plus 7. Aha, Vad händer med min den här Så här har jag minus 7 där. Jag behöver ingen plus 7. Så jag har jag 7 där. Eller är 2x. Eller är 8. Sen dividerar jag med 2. Nu dividerar jag med 2. Så har jag x. Eller med.